försöker säga. Låt den vara. Svarar inte står det för fan. Ja, men det är bara att vänta. Nej. Jag vill inte mer. Det är med B1 och B2. Nu är vi nästan klara. Nej, vad skojar. Det är ingen som vet någonting. Kan du räkna för oss? Jag vill ha en egen frisyr. Precis. 5, 6, 7, 8. Jag heter inte Pol Pot. Potta! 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 Nothing. Säg det igen. Eternal darkness. No peace in my heart. Gamma. And then I cut myself with razor blade. See you, mommy. Gross. Du och jag är en burk med två ansikten i. Två hjärtan, fyra fötter, fyra händer. Det händer ibland att burken tappar sitt innehåll, tappar sin färg, tappar sin lyster. Vad fan är det så för? Det är jag på sen som nu för det värsta läget. Klara. Ja, det är synd. Va? Va? Vad hände? En dampapa, alltså skumkapa.